hej på Sonja, kom ut och leka. Kan Sonja komma ut och leka? Jag har inga kompisar. Vad är det för kamera? Men jag har en killa. Nej, men berätta när ni torterar honom istället. Filmar du nu? Gör det? Så säger alla. Och då tänkte jag så här, vi ska gå och prata lite om den här killen. Här har vi då en perfekt god kille. With eyebrows, eyes, nose and a mop. We will make up it all. Because it's not good enough. And then we will remember. The public is coming. Come here. Det här var den minsta kameran jag sett i mitt liv. Är det som att jag får skicka med något? Vad är det egentligen? Jag kan filma under vatten. GoPro. Vad sätter han sig på? Det är den rustade där. Jag känner så här. Jag har inte koll på någonting. Ja. Just kille, just kille, komma som brukar bli skitarg. Om han ser den. Vi vill se Sonja stå på händer. Hi Thomas, you want to say something? No. Det var jag som tycker att det är konstigt. Nej. Måste väga upp det brister och så. Det får vi säga. Annars kommer vi på sätt aldrig bli kär honom. Nej, precis. Det är sminket som gör det. Den här tvättar att det är bara wow. Inga koppar kaffe. Oh my gosh, no! Jag tror att hon var en man. Ja. Men. Jag är en man. Jag är en man. Jag är en man. Jag är en man. Let's fucking rock and roll! Jag dör. Hej Dennis! Tjena! Jag köper alltid sin fån. Alltid? Ja. Snyggt va? Vi ser likadana ut nästan. Vi är som tvillingar. Let me take a selfie. Hårets perspektiv. Hejsan! Det är en... Hoppa! Nej, det är en och så bara... Utan... Ja. Hon är rätt manlig delat. Manlig har du? Vad sa du att du tyckte om flätan, Sonja? Det var jättefint. Jag kan inte se... Men var det här någonting? Ja, jag kan flätan. Vad är detta? Det där var inte jag. Om vi räknar bort det här, vad tycker du då? Jag tycker att det var fint, men... Ja, vet du vad jag gjorde en gång? Flätade upp tre tjejs hår. Nu borde jag göra det här oftare. Jag kunde inte hantera mustaschen. Jag kan. Jag kan handla mustasch. Kan du det? Ja. Jag säger alltid att jag kan vara man en fråga. Vilken färg vill du ha på din mustasch? Kommer du ihåg hur besatt jag var? Gärna, jag tror detta är skitmycket för mycket. Ja. Skoj. Sekunder, då har han hunnit göra en volt i mitten. Så att du vet att han kommer göra en volt bakom dig. Ja, men nu har vi bytt plats. Jo. Han kommer bara byta plats med mig. Han kommer stå i mitten, han kommer göra volt. Alla kommer fjera, det kommer bli Thomas Rune. Hallå, är du där? Vi får ta en... Vad sa du? Är du där? Ja, alltså jag är här, men du är inte här. Vad är du någonstans? Jag är på väg, jag skyndar mig. Alltså showen börjar ju snart. Och Elin ska gå in och Elin är en kille.
Filma nu hur man gör en syn. Bra, då kan jag sitta på det. Så kan jag göra en sån här tutorial. How to knut how to knut. To make your, how to make your knut. How to make your set for a set. Put your finger there. Thank ya. All yours. Oh, mine. Ställa mig, ställa mig en sekund där långt, långt. Jag fixar det. Nothing with guys and Maya was talking about her dick. No. We can make a porn movie. Nice, that's the beginning. Lock up, step in. Selfie with the axe barrel. Nej, det gjorde jag inte. Jag filmade hela tiden. Filmar du nu? Mm. Skjuta mig kärmare, släck på ljudet för ni har någon bak sen. Kör, skjuta mig. Knocka lite. Gör det då. Förlåt oss! Jag ska bara hålla på den snart, vi är inte klippat. Jag kan filma. Jag filmar också, så en film från dig och från mig. Shit, det här är ju en sån här film. Det är ju filmen. Du är cool. Du är snurrig. Du är mongo. Åh, oh, god vi. Jag är galen. Ja, just det. Nej, det blir inte bra.